Okej, kusinerna ska köra en liten tävling. Och den som det stämmer in på kommer få doppa ner sitt huvud i vattnet. Är du redo, Valentina? Ja. Novali, är du redo? Ja. Angelina, är du redo? Ja. Okej, då kör vi. Vem tjatar mest på sina föräldrar? Lugna. Vem är segast med allt? Och mig. Vem är smartast i skolan? Jag vill inte bli toppen. Vem är mest bortskämd? Vem äter sämst? Vem är känsligast? Nej. Vem är fegast? Och vem är bäst på gymnastik? Säg hej då till tittarna! Hej då!